Hallå? Nej, jag var tysta. Idag ska vi prata om religion. Är någon här inne som kan nämna de fyra största religionerna? Lyckas. Det är kristendom, islam, hinduism och matte. Ja, de tre första har jag talat om, men matte är väl ingen religion? Jo, ekvationer är som mirakel. Man tar tal och lägger ihop det med andra tal och magiskt blir det ett helt nytt tal. Antingen tror man på det eller inte, men det är en religion. Har du inte hört talas om numerologi? Jo, numerologi har jag talat om. Det är ju att man har kan utläsa hemliga koder. Hela den här matteboken är full med saker man måste acceptera i sin tro. Det är en religion. I och för sig, det ligger något i vad du säger och det är kul att du tänker kreativt i och för sig. Tror du på religionsfrihet? Religionsfrihet? Ja, naturligtvis. Då tycker du att man inte ska tvinga på någon en religion? Nej, det får man inte göra, speciellt inte i skolan. Jag är matteateist, så jag tycker att jag borde slippa den här kursen. Ja, det är kanske inte riktigt så det funkar, men... Och dessutom, det här är något du får ta upp med din mattelärare i så fall, det här är religionslektion. Ja. Och kan jag få fortsätta, kanske? Och nu ska vi fortsätta med religion, alltså de normalt ansedda religionerna som inte är matte då. Utan kristendomen...